5235 eller 5238, det prasslar lite där. Vad säger jag? Ange komplementhändelse till, vi har A här. Så 5 eller 6 poäng vid ett tärningskast. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det här är det redan i det påståendet som vi har i A. Så har vi naturligtvis komplementhändelse är den här. Alltså, ni kan skriva 1, 2, 3 eller 4. Eller ni kan skriva, det här sen. 1, 2, 3 eller 4. Eller ni kan skriva högst 4. B. Minst poängtalet vid ett tärningskast. 3 vid ett tärningskast. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi minst 3. Så den här vi pratar om. Så det måste vara den här komplementhändelse. Så ni kan säga så här. 1 eller 2. Eller ni kan skriva högst 2. C. Minst en sexa vid 2 tärningskast. Så en sexa. Det betyder nästan alla har en sexa ju. En sexa. Eller inte nästan alla, men det finns ju många med en sexa. Om ni kommer ihåg det. Så minst en sexa. Komplementhändelse på den är utan sexa. Det är det komplementhändelse på den. Det finns bara möjlighet att antingen en sexa eller 2 sexor. Och de alla som inte ingår i den naturligtvis är de som har utan sexa. Okej, D. Minst en krona vid 2 myntkast. Så det är exakt, nästan exakt samma. Utan krona. Okej, bara med klave. Eller vad? Minst en krona. Kan ni göra komplementen bara klave. Så. Klave, klave. Allt annat blir det. Ingår i den här.